И выкормили. Нет. Två sådana i ljusmörkgul och gul kommer jag huvudet. Det ska vi se. Fyra sådana små tre eller fyra centimeter. Jag vet inte om jag har huvudet. Ganska schysst. Jag har att han ska lyfta lite. Läget. Nu kan vi bara sätta av oss. Den här. Och så kan vi lyfta lite på sladd. Det är ganska coolt om man hade fler huvuden. Så har du det i huvudet. Jag pratar om sladdar. Vi har två svarta sladdar. Egentligen har jag bara köpt några sådana. Det kommer komma lite mer videos nu för att jag har ställt jättemånga faktiskt. Sen har vi två sådana här sex många. Ja, det är sex många. Sju, sex, nej sex fler. Långa svarta delar. Okej.
Sådana små har jag inte, men jag har bara 7 långa. Vi har 2 silvriga taggar som kan böja. Vi har så här lår. Den också. Bara så här små. Man får ju vampa jag med den här grå och lite tjockare. Ja, den här har ni sett på andra reels. Nu har jag en systemdel. Det är systemdel. Jag har tappat bort en systemdel som är en lång laserdel. Jag har tappat bort den. Sen kommer till ögat. Bara en systemdel. Kanske ni har sett folk någon och hur har det en brain attack. Det här är långt, det är 2016, de här kommer 2012. Den här kommer 2012, det här är wave. Då ska vi gå in till tiden. Vi vet inte vad jag kollar i. Jag har kroppen. De har faktiskt.
sån nu.